Läsare, varmt välkomna till den här politikdebatten arrangerad av Forum Civ, där vi ska höra fem av riksdagens åtta partier vad de vill med demokratibiståndets framtid. Jag hälsar varmt välkommen också till Janine Alm Eriksson, statssekreterare för internationellt utvecklingssamarbete, Miljöpartiet. Helena Storckenfeldt, biståndspolitisk talesperson för Moderaterna. Och bredvid dig Annika Strandhäll, biståndspolitisk talesperson Socialdemokraterna. Och Joar Forssell som är utrikespolitisk talesperson Liberalerna. Och längst ut på hörnet Jasmine Posio som är biståndspolitisk talesperson Vänsterpartiet. Hörrni, jag tänker att vi ska börja med en rak fråga. Vi har hört om det dystra läget i världen. Nu undrar vi, ska demokratibiståndet öka, minska eller vara kvar på dagens nivå? Ni har tre alternativ, ni får bara välja ett av dem. Vi börjar med dig, Jasmine. Samma nivå. Samma nivå. Helena? Det beror på. Det här var inte ett svar. Öka, minska, samma. Då säger jag samma. Annika Strandhäll? Jag skulle kunna tänka mig att det skulle få öka. Joar? Jag tror att det kommer behöva öka. Janine Alm Eriksson? Jag tror också att det kommer behöva ökas. All right. Vi har en majoritet här i alla fall för att det ska öka då, helt enkelt. Innan vi går in på exakt vad ni vill med demokratibiståndet så ska vi börja med att konstatera att för två år sedan så lanserade ju faktiskt regeringen en specifik demokratisatsning i biståndet. Vad har det här inneburit konkret egentligen, undrar jag nu Janine Alm Eriksson. Kan du berätta? Ja, men det har inneburit konkret flera olika saker skulle jag säga. Det ena är ju att vi har satsat mer pengar på rena MR-frågor och demokratifrågor så att säga. För att stötta just sådana organisationer som jobbar med mänskliga rättigheter, kvinnors organisering, ungas organisering, utveckla politiska partier i länder där det är svårt för oppositionen och så vidare. Det finns många exempel på det vi har gått in och stöttat mer. Därför att vi helt enkelt har lagt mer pengar på det här. Det är 1 miljard nu. Det är ungefär en fjärdedel av hela utvecklingsbiståndet. Kan du säga något konkret som ni har åstadkommit med det här biståndet? Ja, dels har vi ju då också, det innebär ett fokus, den här offensiven. Det gör ju också att fler blir medvetna. Vi lyfter det på ett systematiskt sätt med länder och organisationer på ett sätt som kanske inte gjordes förut. Så att vi har också fått större synlighet och för att det är en viktig svensk prioritering. Sen har ju de organisationer som vi jobbat med kunnat arbeta mer fokuserat ut med sina delar. Sen är det klart att det är olika kontexter också. Men jag tror att det är otroligt viktigt att vi fortsätter det här. Därför att demokratibiståndet och en utvecklad demokrati hänger också samman med klimatkrisen. Om vi inte får fler och stabila demokratier så kommer vi inte heller klara klimatkrisen. Och det är en av anledningarna, förutom mänskliga rättigheter och kvinnors rätt till deltagande och så vidare. Så starkt fokus. Vad säger ni andra om den här satsningen? Vi kan börja med dig, Joar. Nej, men jag tycker det är väldigt bra. Det är en av de sakerna som Liberalerna har varit stolta över att ha fått in i januariavtalet från början. Just ett ökat fokus på demokrati. Och jag tänker att en viktig sak i detta är ju att det både behöver handla om mer kronor och ören till demokratibistånd. Och att det är en stor del av det. En annan viktig sak är precis det som du också tar upp. Att det handlar om att ha ett fokus på demokrati och mänskliga rättigheter i allting man gör som regering. Oavsett om det är andra typer av bistånd eller om det är annan utrikespolitik eller handelspolitik eller vad det kan vara för någonting. Att hela tiden ha MR och demokratiperspektivet med. För det går inte att lösa klimatfrågan annars. Det går inte att få en handel som fungerar så att vi kan lyfta människor i fattigdom och så vidare. Om man inte i grunden respekterar människors rättigheter och demokrati. Helena Storckenfeldt, Moderaterna. Vad säger du om den här satsningen? Är den bra? Oj, vilken fråga. Jag tänker ju så här att man måste även kunna ifrågasätta gamla sanningar. Och här handlar det ju för vår del också om att mer pengar inte nödvändigtvis betyder bättre resultat. Och vi ser ju de resultat som kommer av den här satsningen att de här pengarna kan användas på ett mycket mer strategiskt sätt. EBA släppte en rapport 2020 som sa att demokratibiståndet är effektivt där vi redan ser en positiv utveckling. Däremot, där det finns en negativ utveckling, då är inte demokratibiståndet rätt väg att gå. Så det gäller ju att använda de här pengarna på rätt sätt.
Eva ska säga det, enheten för biståndsanalys, och att titta ni med på detta. Annika Strandhäll, vad säger du om detta? Nej, men det är ju så här att i den tid vi lever i, jag tänker på din inledning här när du är väldigt tydlig med att demokratin i världen går bakåt. Så sällan har väl något varit så välfunnet som vårt fokus på just demokratisatsningen i biståndet som nu. Vi vet att utöver att vi inte skulle klara klimatkrisen, utan det vet vi att länder som är demokratiska gör större åtaganden. Så är det också så att demokratiska länder, där det motverkar också krig och inbördeskrig till exempel. Med allt vad det innebär, finns flera studier som pekar i den riktningen. Så sen så är det ju alltid så att bistånd är svårt att utvärdera och följa upp. Men man ska inte heller glömma att så sent som 2019 så utvärderades det svenska biståndet av OECD-DAC, som är en erkänd institution, som ett av de mest effektiva i hela världen. Så när vi pratar om att Moderaterna, de vill ju bara skära ner på biståndet, det är ju det handlar om i grund och botten, i en tid där vi står inför mängder med olika kriser. Fattigdomen ökar, hungern ökar. Det är ju helt fel väg att gå. Janine från Vänsterpartiet. Jasmin från Vänsterpartiet. Jasmin, ursäkta mig. Jag förvarnade här innan att jag rör ihop namn. Jag ber om ursäkt, det är jag som är snurrig helt enkelt. Varsågod. Ja, den här demokratisatsningen är oerhört viktig och den ska vi stanna kvar vid och hålla fast vid. Och det handlar som sagt både om pengar, men främst om just den politiska dialogen och vad vi sänder ut för signaler. Vad det är för någonting vi menar med demokratibistånd. Men samtidigt så är det ju så att vi kan inte lyckas med demokrati om vi inte får bort hunger, sjukdom och sådana saker som är basala. Så det måste gå hand i hand. Och det är därför jag tänker att den här satsningen är fantastiskt bra. Vi håller fast vid den, men vi behöver inte öka i dessa tider just nu. Du nämnde Helena Storckenfeldt, enheten för biståndsanalys, och Afghanistan är ju en fråga som är högt på agendan när det gäller biståndet just nu. Ganska nyligen så presenterade de en analys av just biståndet till Afghanistan, där man konstaterar att det inte har lyckats främja demokrati och kan ha bidragit till korruption. Vad måste till för att vi ska undvika den typen av händelser? Vad säger ni? Har biståndet till Afghanistan misslyckats? Ordet är fritt. Vi börjar här, varsågod. Tack. I det korta perspektivet så är det ju självklart så att vi ser det. Att talibanerna kom in och tog över och kunde göra det på ett så pass enkelt sätt, det är ju verkligen ett bevis för att inte demokratibiståndet i sig har lyckats bygga tillräcklig kapacitet för att stå emot det här. Men jag tror att vi också måste se de här delarna också i längre perspektiv. Därför att vi ser ju, det är svårt att räkna detta på 1, 2 eller 3 år. Vi har gjort saker i Afghanistan i 20 år nu. Som är otroligt viktiga, att vi försöker att värna det som har byggts. Det är jättemånga flickor som har gått i skolan, det är jättemånga flickor och kvinnor som har fått bättre sjukvård, det är ju en utbildningsinsats och så vidare och så vidare. Det är ju sånt som kommer att komma till nytta efter det här. Att det finns så många människor som ändå har byggt kapacitet inom de här områdena, tycker att andra värden är viktiga. Det finns ju jättemånga i Afghanistan som inte har levt under någonting annat. Så att jag tror att vi får absolut inte vara för snabba med att säga att det vi har gjort spelar absolut ingen roll. För de här processerna är sådana som tar mycket lång tid och vi måste nu ha möjlighet att följa upp det som varit bra och som jobbar med och stärker människorna på marken. Helena Storckenfeldt, vad säger du, Moderaterna? Jag säger att man måste ändå vara villig att se verkligheten för den är. Så mitt svar på den är ja. Det har misslyckats. Däremot så tycker jag absolut, precis som Janine, att vi inte får bortse från de insatser som har gjorts och de framsteg som har gjorts. Men faktum är att vi var i Afghanistan i 20 år, bidrog med otroliga summor pengar. Det borde ha kunnat stå sig längre än några veckor. Ja, varsågod Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Man måste vara ärlig och säga så här. Det är så här att ungefär 1/3 av biståndet till Afghanistan från Sverige är demokratibistånd. Av det har 1/3 gått till människorättsorganisationer i Afghanistan. Det är naturligtvis någonting som kommer vara otroligt viktigt också framåt nu. Förra gången talibanerna styrde gick inga flickor i skola i Afghanistan. När vi nu lämnar så gick 9 miljoner barn i Afghanistan i skola. Hälften av dem nästan flickor. Vi pratar om en generation av unga kvinnor och flickor
som nu har med sig skolgång, vad det kommer innebära för utvecklingen i det landet på sikt. Förmågan att protestera, vi har sänkt mödradödligheten genom stöd via Svenska Afghanistankommittén. Alltså, är vi för snabba att säga att det har misslyckats helt enkelt? Det är klart, det tar tid att förändra. Och att dra den typen av slutsatser efter det här kaosartade uttåget ur Afghanistan nu, det kan man inte göra. Joar Forsell, Liberalerna. Jag är möjligen lite, jag satt i Svenska Afghanistankommitténs styrelse tills i våras, så det är möjligen lite partisk. men det ska man säga. Nej, men, och din fråga är ju tillspetsad, har det misslyckats eller har det lyckats? Ja, alltså, i grunden så är ju demokrati någonting som är svårt att bygga, och i grunden är Afghanistan ett land som är svårt att arbeta i. Det är ju, men jag tror att om man inte ser alla de flickor som har fått gå i skolan, om man inte ser de människor som har fått grundläggande sjukvård, om man inte ser de här framstegen, ja, men då är man nog rätt blind för de positiva effekterna av biståndet. Och dessutom så, alltså ett matpaket kan man ju komma och lämna över till någon, så att säga. Det går att göra. Men demokrati är inte någonting man bara kan lämna över till någonting. Det är något som måste byggas underifrån. Och byggas med människorättsaktivister, med med civilsamhällsorganisationer och så vidare och så vidare. Och den här kulturen som du beskriver så väl, hur den kan byggas genom att folk får gå i skolan, även flickor till exempel, eller genom samarbete med olika andra organisationer, aktörer, bygga demokrati underifrån. Den kulturen, den kan man inte säga nu om den har lyckats eller inte lyckats. Det vi kan säga är att vi vet att folk har fått gå i skolan som annars inte hade fått det, folk har fått grundläggande vård som inte annars hade fått det, och vi har etablerat grogrunden för en demokratisk kultur. Om den sen lyckas eller inte, ja, det tror jag att vi också måste vara med och avgöra genom hur vi agerar. Janine Alm Eriksson, Miljöpartiet. Nej, men jag instämmer i det som Joar och Annika säger här också, såklart. Men jag tror också att det är viktigt att vi gör utvärderingar. För EBA-rapporten kom innan hela det här talibanövertagandet. Men nu måste vi ju se att biståndet är en del, men där också de militära operationerna är en del, och hela tillståndet i den här regionen. Så att lägga all skuld eller all framgång på biståndet tror jag är att göra det lite väl... Men någonting som har kritiserats här är också att det har varit så tätt mellan bistånd och den militära insatsen. Har det liksom ställt till det för biståndsverksamheten i Afghanistan? Det kan det ha gjort i den utsträckningen det har varit så. Men till exempel vårt engagemang är väldigt starkt via Svenska Afghanistankommittén, och de jobbar ju med skolgång, med sjukvård inriktat på kvinnor och flickor. Så där, den förstärkningen som både Annika och Johan har pratat om, den har ju de facto gjorts. Jasmin Posio, Vänsterpartiet. Ja, för att det kan låta som om det är bara bistånd som har skett i Afghanistan, men så är det ju inte. Det har ju varit militär på plats i 20 år, och tusentals oskyldiga människor har fått sätta livet till. Och man har sett hur ens släktingar och vänner har mist livet, helt oskyldiga. Så att därför kan man inte säga att om biståndet har misslyckats, för någonting annat har ju skett samtidigt som inte är bra för ett land. Och dessutom så har ju Sverige befunnit sig i Afghanistan i 40 års tid. Så vi har till och med verkat i en tid då talibanerna styrde innan och lyckats bedriva sjukvård och skola och så. Och än så länge har de ju fortfarande liksom acceptans av talibanerna, där de till och med har bett dem fortsätta med biståndet. Så jag tror att det tvärtom är en väldigt god väg att fortsätta arbeta med biståndet för att på så sätt komma ur den här onda cirkeln. Nu är jag in på min nästa fråga här. Om man tittar framåt då, går det att fortsätta stötta demokratisk utveckling i en sån svår kontext som Afghanistan är just nu? Vi kan börja med Helena Stockenfeldt. Ja, Moderaterna. Nej, men absolut. Sen så ser vi ju såklart att det måste göras enskilda analyser beroende på fall, självklart. Men mitt korta svar är ja. Det måste finnas ett hopp att utgå från när diktaturer faller. Så demokratikämpar och människorättsaktivister måste alltid stöttas. Men samtidigt så säger du att i länder där demokratin backar så ska man minska demokratibiståndet. Tänker du med Afghanistan där? Ja, det är ju jättesvårt såklart, men det handlar ju om att pricka rätt med biståndet. Biståndet måste hamna hos rätt aktörer. Och här ser vi att ambassader till exempel skulle kunna användas i en mycket större utsträckning för att nå fram. Den lokalkunskapen som ambassader har är ju helt ovärderlig när det gäller att nå fram till lokala
människorättskämpar eller demokratikämpar. Så jag tror det är... Jasmin på sig och Vänsterpartiet. Ja, det korta svaret är ja. Och rent politiskt så måste vi om och när det går att starta en dialog med de som styr i Afghanistan. Alltid trycka på för kvinnoorganisationer och journalister och fri media. Mm. Både så att de kan verka men även att de blir skyddade mot hot och våld. Mm. Och dessutom så måste vi se till då att kanalisera biståndet så att det ändå kommer människorna till godo. Och från oss, från Vänsterpartiets sida, så har ju vi bland annat lagt ett förslag om att höja antalet kvotflyktingar så att de kvinnorättskämpar och journalister som idag lever under hot och våld om hot kan ha en större möjlighet att söka fristad i Sverige. Vi ska strax byta ämne, men först kort Joar Forssell, Liberalerna. Men ett annat perspektiv är också vad som är alternativet. Alltså jag är jätterädd för en utveckling nu där liksom demokratiska länder drar sig tillbaka från sina åtaganden ute i världen. Där USA drar sig tillbaka, där vi har en debatt här om ska vi verkligen ha så här mycket bistånd som det finns i många demokratiska länder. Att man rullar tillbaka. Och i det vakuumet som uppstår, då är det någon annan som tar över. Mm. Och det vi ser runt om i världen nu är hur Ryssland och framförallt kanske Kina ägnar sig åt någon form av nykolonialism på den afrikanska kontinenten genom olika former av stöd som egentligen är att man skuldsätter länder som inte har råd med investeringar själva. Och i Afghanistan så är det ett jättestort kinesiskt intresse och så vidare. Det är det som händer. Om så när vi backar där, så lämnar vi över åt... Det går från att vara demokratibistånd från demokratier till att vara... Ja, diktaturstöd eller liksom i någon form från Kina och Ryssland. Jag ska strax släppa in dig, men jag måste bara först vända den här frågan till Helena Storckenfeldt som ju faktiskt är ensam här om att vilja minska ner den här typen av bistånd. Mm. Ja, för vår del så är ju fokus att använda biståndet på rätt sätt. Som jag sa tidigare inledningsvis i debatten så handlar det inte alltid om att få ut så mycket pengar som möjligt. Och det är ju det som svensk bistånd utgår ifrån idag. Vi har ju 1%-målet som sätter att vi ska betala ut 1% av BNI varje år. Och det är otroliga summor pengar och vi har inte de administrativa stödet för att backa upp de här summorna. Det är ju en till del som hänger ihop med Afghanistan-frågan, hur man faktiskt når fram. Att den diskrepansen mellan det administrativa och utbetalningar måste jämnas ut lite mer. All right, vi måste byta ämne. Jag kan släppa in kort. Janine Alm Ericson, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, men det här som sägs här, att det inte skulle finnas ett administrativt stöd för att ta hand om vårt bistånd, är ju helt felaktigt. Det är ju faktiskt ett moderat argument för att de ska kunna bygga på att de ska kunna dra ner biståndet. Mm. De vill använda pengar som vi använder just för demokratibyggande, fattigdomsbekämpning, humanitära insatser till att faktiskt kunna stötta den svenska statskassan eller sänka våran skatt. Jag tycker att det är... lite ohederligt i debatten faktiskt. Men Sverige är också, redan innan Afghanistan, vana vid att befinna sig i väldigt svåra situationer. Våra samarbetspartner är väldigt bra på det. Och det är en historisk kunskap som vi naturligtvis har byggt upp. Så när det blir sämre utveckling så kan vi justera och formera så att vi fortfarande kan stötta människorättsorganisationer, demokratiutveckling, opposition och partier. Jag var i Sydafrika precis, så där har vi ett utmärkt exempel. Alltså, som är långt tillbaka i tiden och som också var ett väldigt liksom, långsiktigt projekt. Det var ju när den svenska regeringen stöttade ANC under apartheidregimen. Alltså, det gjordes inte över en natt. Men sen gör det ju det att vi har kunnat vara med och stötta. Där går det upp och ner. Men om man då bara lämnar och backar, då kommer man ju inte framåt. Den neddragning som Storbritannien nu har gjort i sitt bistånd över världen, den ser vi enorma effekter av just nu. Också i södra Afrika på kvinnor och flickors hälsa just, där man har sänkt ambitionerna otroligt mycket och då bygger man inte kapacitet och demokrati. Okej. Du som tittar och inte följt med från början, vi kan upplysa om att du tittar på en ganska het politisk debatt om demokratibiståndets framtid som arrangeras. Debatten arrangeras av Forum Siv på Globala torget på Bokmässan 2021. Nu ska vi ställa oss frågan vad vi kan göra för demokratins förkämpar, de som riskerar allt för att vända diktaturer till demokratier. För en annan dyster utveckling i världen är nämligen att i många länder blir svårare för civilsamhället och demokratikämpar att verka.
Vi vänder oss till de fem partier som är närvarande här idag. Vad kan Sverige göra för att bättre stötta och skydda demokratikämpar och människorättsförsvarare genom biståndet? Ordet är fritt. Ja, alltså, man måste ju komma åt grundorsaken, och det är ju den orättvisa ekonomiska handeln som bedrivs i världen idag. Och alla länder är i behov av denna handel. Så ett steg att komma till rätta till det, det är ju att införa environmental and human rights due diligence. Men inte bara att vi inrättar det, utan att vi även trycker på för att andra länder ska göra det. För då blir det svårt för multinationella och svenska företag att etablera sig i länder som förtrycker människor. Och de länderna har svårt att exportera sina produkter, och då blir det som ett incitament för att sluta förtrycka sin befolkning. Nu hamnar vi lite utanför biståndet. Ja. Nu handlar det om att vi ska ställa krav på våra svenska företag att genomföra human rights due diligence. Alltså se hur deras verksamhet kan påverka mänskliga rättigheter positivt. Precis. Eller negativt. För grejen är den att annars kommer vi alltid behöva hålla på med bistånd. Om vi inte går in på själva grundorsaken. Vad tänker ni andra om det här förslaget? Är det bra eller dåligt? Joar Forsell, Liberalerna. Vi tycker att det är bra. Vi har också varit med och drivit due diligence-lagstiftning tillsammans med Vänsterpartiet och andra också i Sveriges riksdag och i EU-parlamentet också. Det är ju klart att det är ju fler länder desto bättre, och det är klart att det blir en mycket större tryck och styrka bakom dem. Det här kan göras på EU-nivå. Men för att kommentera din första fråga som handlar om säkerhet och möjligheterna att få faktiskt bedriva verksamhet för demokrati i länder där som sargats av förtryck så att säga. Då tror jag att dels är det viktigt att Sverige kan erbjuda fristad till människor som helt enkelt riskerar sina liv och på olika sätt riskerar att utsättas för förtryck. Det är också viktigt att vi stöttar säkerhet för de människorna på plats. Det finns ju många sådana intressanta, jätteintressanta projekt där ju Sverige behöver vara delaktiga och vara drivande. Och Civil Rights Defenders har ju till exempel ett superintressant projekt med de här armbanden. Ja. Och så här. Vad är det för någonting? Det är ett armband som aktivister får med, som innehåller larm och GPS och sådana saker. Så att när man blir orolig eller någonting är på väg att hända, så att säga, det kanske är någon som knackar på en dörr eller vad det nu kan vara, så kan man trycka på det. Då går det iväg en signal till folk så att folk får reda på det. Och sen så kickar den här GPSen in också, att man kan se var folk hamnat, så att man inte slängs in i något fängelse. Precis. Någon black site där man aldrig kommer hitta personerna igen, utan det, så att man faktiskt kan följa upp det med både diplomatiska påtryckningar och med juridik och så vidare för att kunna hjälpa personer. Så det handlar ju både om att kunna ge fristad någon annanstans, men det handlar ju också om att kunna försöka erbjuda någon form av säkerhet i de här områdena, förutom det här vanliga med att stötta och så vidare, ja, som vi ägnat oss åt. Janine Alm Eriksson, men det är jätteviktigt. Jag behöver inte upprepa det som Joar sa, men vi jobbar ju också både bilateralt genom EU och genom FN för att kunna ge så mycket sådana här olika stöd som möjligt. Precis. Både för de som känner att de måste ut ur länder där det blir alldeles för hårt, men också de som vill stanna kvar och faktiskt försöka göra en förändring inifrån. Jag tror att den ojämlika världshandeln är en del i spelet. Jag tror inte att det är hela saken. Det är ju maktgalna män som vill trycka ner opposition för att behålla sin egen makt och rikedom naturligtvis. Och det är ju där, det är ju ytterst deras ansvar naturligtvis som gör att vi har de här situationerna. Bygger vi demokrati, bygger vi kapacitet, tar vi bort korruption, ja då har vi ju kommit en del på vägen. Sen är ju handelsfrågan naturligtvis uppe på det. Finns där också. Helena Stockenfeldt, Moderaterna. Ja, jag tänkte lyfta det till en lite annan nivå också. Att vi tycker att det multilaterala samarbetet behöver stärkas ytterligare. Vi tycker att EU behöver ha en starkare röst vad gäller sanktionsmöjligheter, och det behövs helt enkelt en demokratisk allians. Alltså att demokratiska länder går ihop och ställer krav på odemokratiska regimer som går åt fel håll. Jag har redan pratat om hur många människor det är som bor i dessa länder, och då tycker jag att vi som rikt och demokratiskt land har ett ansvar att stå upp för
för demokratins principer även på andra platser i världen. Då handlar det om att även trycka på våra andra demokratiska länder som vi har i omvärlden. Jag måste passa på att fråga dig också. Alltså, den eventuella regering som ni bildar är ju då tillsammans med Kristdemokraterna med stöd av Sverigedemokraterna. Och här skiljer det sig ganska mycket i synen på bistånd mellan era tre partier. Kristdemokraterna vill ha kvar 1%-målet. Ni vill ha 0,7%. Sverigedemokraterna vill ha 0,5%. Vad får man om man röstar på Moderaterna? Det är ju någonting som vi kommer behöva lösa vid förhandlingsbordet då. Men jag tycker att alla enskilda partier har ju ett ansvar att stå upp för sina åsikter. Speciellt nu när vi går in för ett valår. Så det kan inte jag tyvärr svara på just nu. Utan det, vi får se helt enkelt. Annika Strandhäll, vi har konstaterat att biståndet behöver öka på demokratiområdet, men samtidigt så går ju utvecklingen åt fel håll både när det gäller hur det ser ut med demokratin och hur det ser ut för demokratiförkämpar. Funkar det verkligen? Ja, det som sagt, jag tänkte som Johan sa här tidigare, vad är alternativet? Och som Janine också sa här tidigare, det som vi ju tyvärr nu ser mitt i en pandemi, hungern ökar, kvinnor drabbas väldigt hårt runt om i världen. Det är ju att länder gör det som Moderaterna säger här nu, vi vet inte vad vi får om de kommer i regeringsställning. Nämligen att man skär ner på biståndet. Och biståndet är ju väldigt mycket en nyckelfaktor i det här. Jag hör ju hur man nämner här vikten utav att man stärker det multilaterala samarbetet till exempel. Ja, det är ju också en del utav vårt bistånd. Det är ju en väldigt viktig del utav vårt bistånd att stödja FN och de gemensamma internationella organisationer som är väl kanske det vi måste sätta vårt hopp till om vi både ska klara demokrati framåt och om vi ska klara klimatkrisen. Hörrni, tiden är på väg att rinna ut. Nu får jag be er att verkligen ta mig på orden här. Ni får en mening var där ni får säga vad ni vill med demokratibiståndet framåt. Vi börjar med Jasmine Posio och Vänsterpartiet. Nu blir man så där skrämd med en mening. Men att få både civilsamhällesorganisationer och demokratiska institutioner att byggas upp samtidigt. För att ju fler människor som vet att de har mänskliga rättigheter, ju fler som kan gå samman och kräva dem. Men dessutom institutioner som kan finnas där och se till att leverera det som behövs. Helena Stakenfeldt, Moderaterna. Vi vill nå fram på ett mer strategiskt och effektivt sätt. Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Fortsätta arbeta med biståndet på det sättet som vi har gjort under så lång tid. Att våga vara långsiktiga. Joar Forsell, Liberalerna. Ja, demokratibiståndet behöver stärkas. Sverige är bra på demokratibistånd. Det behövs mer av demokratibistånd i världen. Och jag tror att vi behöver satsa både på spets när det handlar om att skydda enskilda demokratiförsvarare och bredd när det handlar om att bygga demokratikultur underifrån. Janina Alme Eriksson, Miljöpartiet. Svenskt bistånd är bäst i världen. Det har vi fått reda på i flera undersökningar gång efter gång. Nu är tiden att stå fram i det internationella samarbetet. Inte att ta ett steg tillbaka och fortsätta fokusera på demokratiutveckling. Tack för att ni kom hit. Tack alla er som har följt den här debatten som arrangerades på Globala torget på Bokmässan 2021 av organisationen Forum Civ. Jag heter Peter Adelstig. Tackar för uppmärksamheten.